vi på grunden? Ja, vi är på grund. Du ligger på slirmodet, va? Nej. Tänk på sjön, han är inte så stor, vet du. Nej, det var grunt där, det var kul. Ja, den båten går så jävla... Nej. Ja. Nej. Måste vara så här. Vad fan, du spiller ut på mig, din jävel. Vad snygga var det? Hoppa i vattnet. Nej, men kör upp på det.